Hello everyone on YouTube. Jag får be om ursäkt för att det är lite mörkt. Jag vet inte, ser ni mig nu? Yes, nu ser ni mig. Jag ser mig själv. Svärmors dröm. Det är jag. Hur som helst. Jag får be om ursäkt för att det är så jävla mörkt. Men kolla in här. Kolla här nu. Får ni se om det är så jävla kul då. Gå här och bli våldtagna då för fan om ni ber om det. Kolla här nu. Ja. Gå ut där i skummet och så får ni se hur jävla kul det är. Era fucking hoes. Anyway, jag ska försöka visa er spriten här. Jag vet inte om ni ser det. Men imorgon fyller jag 27. Tomorrow is my fucking birthday. The 5th August. 2012. I'm gonna be 27 years old. It's my fucking birthday, bitch. Okay, anyway, check this out. Sprit, öl, jordnötter, sunshine. Check this out. Koskenkorva, 35. Bash. Jag vet inte, jag har ingen aning om ni ser det här. Ser ni det här? En liten fyra. Den är smaskig. Här står det två stycken fyror. Serverade. Whoop, whoop. Jag ska fan bjussa på ett klipp där jag sveper en jävel. Jag vet inte om ni kommer se det här, men... Snabba Lucky Luke. Jag kommer bjussa på det här. Ska vi se här. Ser ni mig nu, eller? Jag vet att det är mörkt. Håll käften, för fan. Lugn och fin. Ser ni mig nu, eller? Nu ser ni mig. Ser ni den här? Det är en fyra. Ja. Vad tar de på krogen? 105 spänn eller? Kom till Jocke. Vodka för mig. Det är som vatten för alla jävla blommor. Det är någonting man måste ha, förstår ni. Man dör ju annars. Du vet, andas jag för mycket på den här jävla ljuslyktan så börjar väl hela jävla ekerum att brinna. Fy helvete, det kommer efter smaken. Kolla här då. Fire! Okej. Men okej. Hur som helst, jag har badat idag. Druckit bärs, vodka. Och jag har grillat idag har jag gjort. Min svåger, han... Han fortsätter kicka drummen så att säga. Han dricker fortfarande bärs och vodka. Och imorgon 5 augusti. Tomorrow is my birthday. Sunday 5 august. 35 minuter. Är det 45 minuter kvar? It's about 45 minutes left. Till I will be 27 years old. The 5th August, it's my birthday. Åh! Drack du den? Nej. Min svåger, han drack snaps här. Han är glad för att han tog hela fyran. Ja, men jag ska sluta fan slicka i kameran hela tiden. Jag får fan be om ursäkt till det. Okej, men skitsamma. Förresten... Jag har några spekulanter på min båt. Ni vet ju att jag sa i mitt tidigare videoblogg att... fuck vad jag sluddrar. Blä, blä, blä. I min tidigare videoblogg så sa jag ju till er att min träbåt är till salu. Again. Det är båt nummer 3. Jag hittar inte riktigt den båten jag vill ha. Ja, just det. Båten där, den är till salu. Eller... Så byter jag den emot motorcykel, fyrhjuling, större båt. Eller kan jag ta din mamma? Ja. Nu är min svåger helt jävla fucking fucked up. Han krossade snapsglaset i handen. Han är CP. Okej, nu har jag fan spelat in 5 minuter. Nu får ni fan nöja er.
biatch.